Sådär, då har det blivit dags för en liten unboxing av en Macbook Air. Senaste modellen. Beställd åt en kund från InLife. Så ser den ut. 4 GB RAM. Tog lite tid. Nu är den äntligen här. Vi ska se, vi ska öppna här. Så den plasten sådär. .13-tummar. Då ska vi se här. Specifikationen är som följer. Macbook Air 13 tum, 4 GB RAM, 1,86 GHz processor, 128 GB SSD. Så att that's the stuff. Ska vi se här. Öppnar upp. Prydligt fint, Applevis. Självklart. Då ska vi se. Det här är faktiskt första gången som jag själv får testa en Macbook Air. Ska vi se här. Den var lite svår att få ut faktiskt. Vi ska se. Där var den. Det var en liten flärp. Så där ska man göra. Vansinnigt tunn. Verkligen helt sjukt hur de har lyckats så bra. Vi lägger den åt sidan lite. Titta vad vi får med här. På vanligt Apple-manér får vi med en liten laddkabel. Självklart. Som för övrigt känns lite kortare, men det är den säkert inte än den andra. Men nej, det är säkert samma. Vi får också med en liten svart låda här. Med lite information. Hej står det till exempel där. Så om ni undrar varför jag vrider åt olika håll, så har det att göra med att det är dels en livecast och dels en inspelad med HD, så att vi ska få lite bättre. Vi ska titta här, ytterligare ett litet paket. Där, laddkabel. Precis som vanligt. Så. Inte så mycket mer. Det var den lådan. Det finns liksom ingen mer här under. Bara plast som vanligt. Skjuter den lite åt sidan där. Och sen så tar vi och tittar på den här skönheten. Som, jag måste säga att jag är ganska fascinerad över hur man har lyckats så bra med den. Vi tar bort plasten här. Plasten åt sidan. Så vi öppnar upp den lite här. Vi ska göra sådär. Som Apple gör själva. De ställer upp den så här 90 grader. Så det är någonting. Ja, det är vansinnigt vad tung den är. Det är nästan som man blir rädd att den ska gå sönder. Så känner jag lite. Intressant att det är en silverkant runt skärmen och inte en glaskant som på andra datorer, till exempel Macbook. Det är bara Macbook Pro som har det. Macbooken är ju vit fortfarande. Det här är ju troligen samma silverkant som de som har matt display Macbook Air, eller Macbook Pro som har matt display har väl samma typ av plastram. Inte lika snyggt tycker jag nog som Macbook Pro, men förvisso mindre fingeravtryck, vilket ju är positivt. Vad jag har läst så har väl det att göra med att det ska hålla ner vikten lite. Och jag kan ju säga att den är väldigt, väldigt lätt. Jag kan bara jämföra med min iPad här, som jämförelsevis Macbooken är tjockare, eller är
tyngre, ska jag säga. Tjockare är inte. Den är tyngre. Men å andra sidan, det är ett helt annat kraft i den där. Jämfört med paddan då som är... Alltså den är ju lätt och smidig, men den är inte tillnärmelsevis samma grej som Macbook Air. Det ska bli jättekul att testa de här. Jag återkommer när jag har hunnit testa mer. Det är som sagt också en kund som jag har beställt den. Jag får se lite om jag köper en sån här själv. Men som det ser ut nu så vill jag gärna ha skärmutrymmet på 15 tum. Så att det är nog ingen Macbook Air. Det var den unboxingen av Macbook Air. Tack för att ni visat intresse. Ni kan följa mig på Twitter på @brinkenfelt, där ni också kan ställa frågor. Tack!